Hej igen. I den här videon så tänkte jag visa hur vi använder variabler för att fånga upp värden så att vi kan använda oss av dem senare i våran kod. Och för detta så ska jag bygga vidare på scanners som jag pratade lite om tidigare. Så jag börjar med koden som jag hade här innan. Och så börjar jag om för att visa. Så scanner har vi ju gått igenom, och om vi tar ett exempel så skapade vi ett nytt objekt eller en ny variabel som hette scan av typen scanner, och vi satte den till att vara lika med new scanner som var system.in. Så om man tittar lite på rad 5 så kan man se att detta påminner en hel del om sättet som man skapar en variabel på, där vi säger vilken typ av data som den här lådan ska hålla. Vi ger lådan ett namn. Det kan vara vad som helst, men låda läser in. Och sen sätter vi då den här variabeln till ett nytt värde. Och i det här fallet så sätter vi den ju inte till text eller till nummer, utan nu sätter vi den till new scanner. För det är lite så en scanner fungerar. Men detta här är också en variabel, kan man säga. Det är lite mer än bara en variabel, för det är ett objekt. Men detta är precis samma sätt som man skapar en variabel på. Men det jag vill visa idag är att man kan kombinera flera olika typer av data på det här sättet. Här skapar jag en scanner, och här efter så skapar jag då en string. Och om vi kommer ihåg vad en string var ifrån tidigare lektion, så är en string en sekvens, alltså flera tecken. Och det som en scanner läser in, det är ju de tangenterna som vi som användare trycker eller skriver på tangentbordet. Och varje tangent på tangentbordet har ju ett tecken. Så scannern läser in flera tecken, och en string är en datatyp som kan ha flera tecken. Så på det här sättet så är en scanner och en string ganska lika, eller de handskas med samma sak. Det innebär att vi kan skapa en ny string-variabel som vi döper till string. Sen så ger vi namnet på lådan text som läses in. Och sedan kan vi sätta denna texten till låda läser in punkt next line. Om vi kommer ihåg från innan, så next line är den raden som pausar konsolen och låter oss skriva in tecken eller text. Och det vi vill göra därefter är att vi vill skriva ut texten med då system.out.println, text som läses in. Så om jag kör detta programmet nu, så kan vi se att det händer en del saker här. För det första så hade jag behövt ha en liten println som skriver ut till användaren. Så jag gör det här också. Var god, skriv in någonting. Du ser här att var god, skriv in någonting kommer upp. Och låt mig skriva in någonting. Josef visar variabler och scanner och hur dessa fungerar tillsammans. Och då ser vi att det som jag skrev in, det skrevs också ut.
Och det som händer här är att vi använder oss av scannern för att läsa in det som användaren skriver. Och sen ger vi det till string-variablen, text som läses in. Och därefter så använder vi det. Så vi tar flera steg här. Men det är egentligen på det här sättet som man helst vill använda sig av en scanner. Man vill alltså spara resultatet av det som användaren skriver in till den här string-variablen som vi skapar. Så att vi har det kvar i datorns minne och så att vi kan använda oss av det senare i programmet. Yes, så viktigt koncept att hur man tar data och hur man ger det till variabler för att kunna använda det av sig av det senare. Så här ser vi då hur vi använder scanner och variabler tillsammans liksom. Tack så mycket. Hej då.